hej och välkommen till min YouTube-kanal, Lärmats 1. Och här kan du få se lite grann kring mobilt lärande som är det som jag tycker är mest intressant. Hur man får lära sig med hjälp av mobilen och ofta då utomhus. Här kan du också få se om geocaching, hur du lär dig göra en app, hur du jobbar med podcast. Också lite intervjuer från olika pedagoger runt om i Skolsverige. Så håll till godo och följ mig på den här YouTube-kanalen och följ mig på Twitter också som du kan göra här bredvid. Välkommen!